Ja, men Tom heter jag och jobbar som utvecklingsledare i Jönköpings kommun. Mitt arbete handlar ju främst om att projektleda och införa omvärldsbevaka välfärdsteknikspåret. Och implementera. Mm. Och Jenny Svärd heter ju jag, har ju samma roll som Tom då i kommunen. Vi har ju både jag och Tom bakgrunder också som arbetsterapeuter som vi brukar ta med oss också i vårt arbete. Och Alexander? Ja, Alexander Johanov, kan- och kundansvarig för Jönköping, har haft ert ansvar i 3 år tillsammans med Tom när du började på den avdelningen. Jättefin resa vi har fått ihop här. Jättefint samarbete som vi kommer komma närmare på hur vi har fått till. Jag tänker så här lite, precis som många andra Sveriges kommuner så finns det ju en del utmaningar där ute kring både personal, att 1. finna rätt personal, 2. de ska ju ha rätt kompetenser också. Sen ska man också vilja få dem att stanna, eller hur? För det är inte alltid så himla lätt. Och jag har ju läst lite här, både i SVT nyheterna men även på radion har jag fått höra en del inslag från bland annat då Jönköping. Vi kan också läsa att det finns en del nybyggnationer som faktiskt står tomma idag. Man har alltså byggt nybyggda särskilda boenden. Men de är tomma just på grund av att man inte finner personalen med rätt kompetenser också. Jag tänker, om vi pratar lite kring det, hur ser ni på den delen? Ni känner igen er med det jag lyfter här idag? Ja, men absolut. Och jag tror inte att vi i Jönköping på något sätt är ensamma om den utmaningen. Utan vi har ju en kompetensbrist och precis som du säger så byggde vi nyligen ett nytt äldreboende med 90 platser men vi kunde inte fylla upp det. Så att den sista avdelningen öppnade det var nu i höstas som den öppnade. Och anledningen till det var inte för att vi inte hade tillräckligt med äldre för att fylla platserna utan för att vi inte hade tillräckligt med personal för att bemanna. Och vi hör ju också att det har gjort ett litet skifte. Att innan var det 60% av vår personal som hade en utbildning och sen 40% som inte hade det. Men nu har det skiftat så att det är bara 40% som har en vård- och omsorgsutbildning och 60% som inte har det. Det är så pass, ja. Ja, men då förstår jag verkligen utmaningen i det. Ja, men precis. Ja. Och man har gjort lite olika satsningar. Vi har fått statsbidrag för att ha något som kallas för äldreomsorgslyftet där man tar personal och erbjuder dem en anställning och betald utbildning till undersköterska. Under 1 år tror jag det är. Ja, men det är väl bra, välbehövligt. Ja, men verkligen. Verkligen. Och vi har också någonting som kallas för språklyftet för vi ser också att det är väldigt många som är utrikesfödda som kommer och vill jobba inom vård och omsorg men har inte riktigt språkförståelsen och det är mycket facktermer och du behöver ju förstå vikten av att kunna läsa en läkemedelslista och så vidare. Så att då har man någonting som kallas för språklyftet där du får lära dig svenska på ett mer avancerat sätt. Det känns ändå som att ni har ringat in utmaningarna och ni jobbar ju med dem. Ni har ju en tydlig plan på hur ni ska försöka vända det. Sen så är det ju inte alltid lätt, men ju fler vi är som försöker och vi jobbar efter en särskild plan så går det ju i alla fall åt rätt håll, eller hur? Ja, men absolut. Ja. Och vi ser ju en demografiutveckling, precis som många andra kommuner. Man pratar om 2035, men då är det 60% mer 90-åringar som behöver hjälp, vård och omsorg. Vi har fler som bor hemma och fler som kommer behöva vår stöttning och också kräva mer av oss. Precis. Jenny, jag är lite nyfiken på er vision i Jönköping just för de särskilda boenden. Hur ser det ut? Liksom? Alltså en central del är ju det digitala, alltså de smarta lösningarna. Ja. Vi har ju, men redan idag har vi ju en del smarta digitala lösningar, bland annat levererade från er då med det digitala trygghetslarmet, läkemedelsskåpen och hotellåsen. Framåt nu så vill vi väl, det är mycket fokus på liksom framtidssäkra, att det ska vara hållbart över tid. Förra året så stod ju det första äldreboendet som var nybyggt klart i Jönköping sedan 2013. Och fram till 2035 så har vi ju planer på 4 ytterligare då som ska byggas. Så det är ju en otrolig, liksom, vad ska man säga? Ja, det byggs otroligt mycket äldreboenden. Ja, precis. Och då kommer vi ju lite till den delen som du nämnde också med ska platser stå tomma eller hur ska vi liksom fylla upp dem? Precis, ja. Exakt.
För de behövs ju. De behövs ju, absolut. Och där ligger ju också mycket fokus på arbetsmiljön, den hållbara arbetsmiljön. Alltså hur kan vi avlasta personal och frigöra personaltid för att finnas till för det vi faktiskt är till för, våra medborgare då. Jag tänker, Alexander, från ditt perspektiv, du har ju varit med under det här arbetet. Hur många särskilda boenden har vi idag tillsammans? Ungefär? Vi har listat ut gatan på sista ledet här, så nu är vi uppe i alla 32. Vilken resa vi har genomgått här under 2-3 års tid. Och vi har ju tempot, att kunna hålla ett högt tempo och drifta så många boenden. Det har ju mycket tack vare att de har gjort ett fantastiskt förarbete. Där de har varit ute på plats med våra tekniker, gjort en studie, gjort en inventering, gjort en behovsanalys både med personalen men också i efterhand med behovet ut bland de boende. Och därmed gjort också en skalbar variant och en anpassningsbar tankor som vårt senaste trygghetslarm heter och som vi har levererat till just Jönköping. Som har fått det att funka helt enkelt. Det har tillsammans med en gedigen och bra grundlig utbildning för både er som har stöttat personalen men också för personalen ute på boendet. Jag menar, utan en ordentlig bra gedigen utbildning så oavsett vilken teknik man installerar så blir det väldigt svårt att ta till sig och anamma fördelarna med det nya trygghetslarmet. Så att, nej, fantastiskt fint samarbete måste jag säga. De har gjort det väldigt enkelt för både oss och för våra tekniker ute. Ja, men så är det ju definitivt. Jag är lite nyfiken på att höra lite mer kring just visionen. Så hur balanserar man egentligen tryggheten, självständigheten och delaktigheten i visionen? Vad skulle ni säga där? Ja, men det handlar ju om att se till personer, att det är personcentrerat. Att rätt person har rätt teknik. Eller trygghetslarm också så att säga. Och samtidigt som tekniken inte får begränsa friheten. För vi har ju, i er tankor så har vi ju både passagelarm och vi har rörelselarm och vi har dörrlarm. Och det blir på något sätt lite mer skalbart att om man har ett dörrlarm på en avdelningsdörr, då kommer det larma för alla personer som går in och ut. Och det kan ju bli en jobbig hantering för personalen. Och till slut blir det att man kanske inte kollar så noga vem är det som egentligen passerar dörren för larmet går hela tiden. Precis. Och där har vi ju då passagelarmsfunktionen istället där vi kan konfigurera till den enskilde individen. Att när Jenny går utanför dörren som vi vill att det ska larma på personalen. Precis. Och då behovsanpassar man ju liksom på riktigt och så begränsar man inte heller. Nej. Så är det ju. Precis. För det är ju en debatt här om man får avdelningarna vara låsta eller inte och vi ser alla möjliga kombinationer till kodlås som är skrivet i bokstäver och upp och ner och så. Och det är ju för att våra äldre med kognitiv svikt inte ska skada sig eller gå ut i nattlinnet. Men det blir en begränsning på ett sätt för alla andra som ska kunna passera dörren. Vi ser ju också att de här digitala läkemedelsskåpen som vi har uppsatt i alla våra särskilda boenden ger ju mer kontroll över läkemedelshanteringen. Och vi kan också behovsstyra så att det är bara den delegerade personalen som har rättighet att gå in i skåpen och administrera läkemedel. Precis, exakt. Och blir man av med sin delegering av någon anledning, då tar vi också bort behörigheten. Och så ser man tydligt också bakåt i historiken också. Precis. Vem öppnade, när? Ja. Och när öppnades det, när stängdes det, så kan man ändå föra lite statistik. Och det är många som efterfrågar det idag. Ja, det är ju faktiskt en funktion som vi upplever är väldigt uppskattad av personalen. För blir det antingen svinn av läkemedel, misstänkta stölder eller vad det nu kan vara så är det ändå tryggt att veta att det loggas vem som har varit inne i skåpet. Och det är mycket lättare att följa och göra utredningar. Även om det har blivit felaktig administrering. Vad skulle ni säga är de mest akuta behoven att lösa i Jönköpings särskilda boenden? Jag är ändå lite nyfiken. Nej, men det är väl absolut kompetensförsörjningen. Ja. Alltså dels att rekrytera personal men också att behålla personalen. Vi ser ju också en ganska stor utmaning i
kunskapen som finns ute i verksamheterna. Alltså när det gäller våra tekniska lösningar som vi inför. Vi har ju trygghetslarmet där som ett exempel på en ganska stor förändring för medarbetarna. Från att ha tagit emot larm i displayer i taket och på väggen så är det nu i mobiltelefonen. Och en sån omställning, det tar ju tid och det kräver en hel del också av personalen. Och här ser vi ju att det finns en utmaning då att se till att den här kunskapen som finns, att den också bibehålls över tid. Vi har ganska stor personalomsättning. Vi ser att efter att vi har haft ett driftsättande så är det otroligt viktigt att hålla igång den här. Det kommer nya funktioner med tekniken och sådär. Och där tänker jag att vi, Alexander, har ju ett ytterst viktigt ansvar där också som leverantör här. Och en del av lösningen tillsammans med att hjälpas åt här. Vi har ju våra utbildare, vi vet ju hur tjänsten fungerar. Att hela tiden säkerställa att vi utbildar för alla särskilda boenden och om det finns ny personal som kommer och säkerställa att alla alltid har den senaste informationen. Så att det gör vi jättegärna ännu mer tillsammans. Ja. Så är det ju. Absolut. Och sen har vi också, alltså den digitala infrastrukturen är alltid också en utmaning. Här vill ju vi att våra system ska fungera liksom sömlöst. Det har vi också utmaningar med och där tror jag också att det kommer vara ganska mycket fokus framåt. Jönköping har ju jobbat en hel del med infrastruktur med wifi-nät och kopplat till det nya trygghetslarmet bland annat. Men det finns mer att jobba på där tror jag. Så det kommer nog bli lite fokus här framåt för oss. Härligt. Vilka behov tror ni att tekniken kan bidra mest till och vilka är för svåra att påverka med bara teknik då? Jag tänker så här... Jag skulle väl säga, i och med att vi har ett tätt samarbete, men vård av rätt person i rätt tid. Ja. Det är väl ett starkt ord som jag har märkt. Att det är väldigt, ni gör ett fantastiskt bra arbete. Att ni, i och med att vårt trygghetslarm är behörighetsstyrt, då kan Jenny och Tom sätta olika roller på den personen ska utföra det jobbet vid det larmet. Så behovsanpassa utifrån vad just varje individ har för behov. Det tycker jag att det gör ni väldigt unikt och ni får till det på ett lättanvänt och lätt tilltaget för personen i fråga också att det kan ta till sig. Så att det är ett behov som jag ser de har kunnat lösa. Det är bra inspel där, Alexander. Ja. Jag tänker så här, ni har ju idag installerat vår trygghetslarm, Tankor, till massa särskilda boenden. Vad skulle ni säga är de största fördelarna som ni upplever nu med den lösningen? Ja, men vi brukar ju prata om alltså lösningen som en plattform, att den är skalbar och här kan vi individanpassa. Det är ju en av styrkorna med Tankor. Och där har vi ju ett bra exempel som Tom nämnde lite grann här innan med passagelarm. Tidigare har vi ju jobbat med dörrlarm för att personalen ska få en notis om när någon lämnar avdelningen eller lämnar boendet. Och här har vi nu då möjlighet att kunna individanpassa, men vi kanske vill veta att lägenhet 1 har lämnat avdelningen och lägenhet 5 har lämnat boendet så att personalen kan få en notis om det. Istället för att det då ska gå larm oavsett vem som öppnar dörren. Det är ju en otrolig styrka, det här individanpassade. Men också att vi kan koppla på nya funktioner med digital tillsyn eller fallsensorer eller falldetektion och så vidare. Och då är vi åter tillbaka till det här med det som är viktigt för den unika brukaren, den unika kunden. Att man kan möta behovet. Och någonstans är behovet något idag, så ändras ju det kanske imorgon eller om ett halvår eller om 6 månader. Och då finns man där och då kan man ändå välja utifrån de funktionerna eller de tjänsterna som finns för att addera detta som en del av då helhetslösningen. Så jag kan tänka mig att det är ändå skönt att veta att men nu har vi detta är vår grund, men så kan vi ändå bygga på. Ja. Och en fördel också för personalen att vi har så mycket samlat i en och samma app. Alltså att det blir ett gränssnitt som personalen känner sig trygga med.
Jag är ändå lite nyfiken på vad säger personalen där ute? Liksom, uppskattar de det, att ha det liksom samlat och så? Ja, men det skulle jag säga, absolut. Sen kommer de själva på lite så, vi skulle vilja också kunna göra det här samtidigt. Vi har ju, läkemedelsskåpen är väl ett sådant exempel där man gärna hade velat kunna signera läkemedel istället för att behöva hoppa då, fram och tillbaka till vårt verksamhetssystem. Så ja, men lite brukar vi prata också om att människor är ju också lite, man vill ha det smidigt och man vill gärna hitta smidiga vägar och då kommer de också på lite sådana lösningar ute. Bra. Janne, du var inne på en viktig detalj innan, liksom, hur trygghetslarmet, hur tekniktungt det får vara egentligen och hur mycket börda det kan lämna till en kommun med IT-ansvar, där vi suttar med en hostad miljö. Hur känner ni liksom, med det här, att just Tuncor som vi har levererat till er, som är en redundant lösning, som både fungerar på det lokala wifi-nätet och på mobilnätet. Hur upplever ni det har gynnat er kommun när det kommer till just liksom det här med infrastruktura utmaningarna som ni har? Ja, men tidigare har vi ju haft enbart lösningar från er i en servermiljö som vi har haft liksom på plats lokalt hos oss. Där ser vi ju fördelar med, men det finns väl både för- och nackdelar kan man väl säga, men en fördel är ju att det är ni som sköter själva den bakomliggande tekniken där än att vi har den liksom in-house. Sen finns det också nackdelar med det såklart. Beroende på vad man är van vid liksom också för arbetssätt då. Att det är bortom er kontroll då? Ja, men lite grann så. Sen är det alltid en utmaning att få teknik att fungera ihop. Alltså vi har ju våran digitaliseringsavdelning som också ska liksom lira ihop med era grejer då. Och vi har liksom, de har krav som de ställer och det är brandväggar och annat att ta hänsyn till. Som också har varit en utmaning under tiden här kan man ju säga. Men ni känner liksom att det har ändå lyckats frigöra utrymme med just det liksom att vi har den här relevanta lösningen för er. Att ni kan känna en trygghet att Tunstad har koll på läget. Precis, och skillnaden från innan har ju varit att vi kan ju också ringa till er dygnet runt och felanmäla eller ställa frågor. Det kunde vi inte innan. Jag tror nog att en av de största liksom förändringarna också för verksamheten är nog när vi pratar om det här individbaserade och liksom behov som förändras över tid. Att här behöver man ju också i tekniken, om lägenhet 1 behöver nu ett rörelselarm till exempel och en larmknapp idag. Då behöver vi också koppla på det i ert system. Och där behöver ju också kunskapen liksom finnas ute i verksamheterna. Och så har man ju inte jobbat tidigare. På samma sätt. Så det är ju också en förändring. Men det kommer den stora nyttan att vi har ju våra tekniker nära ute hos er som kan komma snabbt ut, lätt att utbilda personalen och föra kunskapen vidare till nästa. Så att det, och sen finns det ni också till som tar till och stöttar och backar upp det. Så att, det är en fantastiskt bra arbete vi får till där. Så att det är många då är vi återigen tillbaka till det som vi pratade om, att hur behåller vi personalen, den duktiga personalen som faktiskt har lärt sig lösningen. Så hur får vi dem att stanna? Men vi utbildar vidare. Bördan ska inte heller bara falla på kanske 1 eller 2 personer som kan det, utan låt oss sprida kunskapen. Och där vill ju vi också då gärna vara en ännu större hjälp på vägen med vår personal. Så att vi tillsammans kraftsamlar framåt liksom. Det blir lättare för alla, tänker jag. Jag är lite inne på det här med LSS. Inför dagens Tunstall Connected så har jag faktiskt haft lite kunder som har ringt och frågat lite. Ja, men LSS, kommer det finnas med på agendan och så? Och vi går i banorna och funderar kring hur vi ska göra i framtiden och så. Och jag tänker... Jag har sagt det många gånger förr, men jag vill ändå lyfta det igen. Ni är ju en kommun i framkant. Ni har tydliga planer, processer, strategier, vilket är helt fantastiskt att se. Och ni har ju liksom tagit er förbi vissa av de här stegen som vissa kanske mindre kommuner inte riktigt har hunnit med ännu. De har det också i sin så kallade pipeline framåt. Men kan ni inte berätta lite om just LSS och lite där skillnaderna, hur ni ser på det? LSS versus särskilda boenden liksom, och hur ni har arbetat med det här? Jo, men absolut.
Vi har ju ungefär 70 LSS-bostäder i olika storlekar och där pratade vi om att ha en tandkårlösning på ett LSS-boende med 5-6 platser, det är inte rimligt. Och då kommer ju ni presenterar den här CareLite-lösningen som är väldigt kostnadseffektiv och får egentligen mer eller mindre samma funktioner som tandkår med vissa avsteg, men som heller inte behövs i de här typerna av boenden. Vi har ju också några servicebostäder med upp till 20 platser som är egentligen i vanliga hyreshus som är utspridda. Just det. Och där kan man inte dra kabel riktigt på samma sätt som man kan göra på ett äldreboende. Nej, det blir ju lite annorlunda där. Ja, och i och med att CareLiten är helt egentligen trådlös så är det en supersmidig lösning. Om vi tittar lite på kunderna där och även personalen som arbetade med, känns det smidigt för dem också? Ja, men det tycker jag. Och vi har ju också haft som ett litet delmoment i det hela att vi börjar med att få ut läkemedelsskåp till de här verksamheterna. Koppla på dem till TES-appen, ge behörigheter och sen så är ju personalen vana vid att använda TES-appen när vi väl kommer med trygghetslarmet sen. Just det. Och i och med att det är sådana smidiga och snabba installationer så kan ju det gå på bara några dagar. Så att, det har ju faktiskt hänt nu i sommar att det var en servicebostad som vi inte hade tänkt behövde ett trygghetslarm i närtid. Just det, men som fick ett akut behov. Och då löste ju er tekniker det på, jag tror det var 2 dagar. Och sen... Ja, de är väldigt snabba. Så vi har gjort det här några gånger så är det ju. Och de känner ju verksamheterna ganska bra. Det är precis vad vi vill ha. Ja, men vad härligt att höra. Det underlättar. Ja, absolut. Definitivt. Ja, men härligt. Några inspel från dig där, Jenny? Men jag tänker när vi pratar CareLite-lösningar också så har vi ju en del lösningar på våra dagliga verksamheter inom funktionsstöd. Där vi bara har behovet att personal behöver kalla på hjälp liksom, till varandra. När man till exempel inte kan lämna rummet eller så. Där har vi ju också gjort den här typen av installationer som fungerar jättebra. Ja, vad härligt. Så är det så att om kommuner har lite frågor eller funderingar eller vill ha lite best practice så kan man höra av sig till er också? Ja, men absolut. Jag vet att ni är ju väldigt öppna för sånt. Ja, precis. Precis. Vi har ju det som sagt både på dagverksamhet och i servicebostäder med flera olika husgrupper och i rena gruppbostäder. Så att det är bara att höra av sig. Ja, men vad härligt. Det uppskattas. En fråga till då här. Kan kommunerna centralt samordna teknikinköp och drift för att få skalfördelar i allt det här i lösningarna? Jag vet att ni har ju berättat att det är så ni jobbar. Har ni några kommentarer kring det? För det är också en fråga som har kommit upp här som folk undrar kring. Hur kan vi få fördelarna i detta liksom? Ja, men vi har ju en utförarorganisation som vi brukar säga. Det är de som installerar era trygghetslarm i ordinärt boende. Ja. Det är ju mer eller mindre samma larmtillbehör och teknikdelar som används både i tandkår och i ordinärt boende. Så att då gör de stora inköpen av reservdelar. Det kan vara knappar och armband och så vidare. Och sen har vi en intern beställningssida som verksamheterna beställer igenom. Och i och med att den här utförarorganisationen är ute och åker i hela kommunen mer eller mindre varje dag så kan det bli också väldigt snabba leveranser. Har du behov av ett rörelselarm idag, då får du det idag. Så vi har inga ledtider i den bemärkelsen. Bra. Alexander, någonting från dig där? Tillägga? Nej, men jag vill återigen lyfta det här med att ni gör ett gediget jobb, förarbete, vilket underlättar för oss som leverantör. Att vara ute nära på fältet, som man säger, nära till hands och stötta och hjälpa till. Ni gör era prognoser, ni gör era studier, vilket underlättar i vår vardag också. Så är det. Det är att ta. Ja, men så är det ju definitivt. Tom och Jenny, jag tänker så här, några medskick till kommunerna ute på linan och tandstallpersonalen och alla andra som är med här oss idag. Ja, men kort bara, var inte rädda för att testa och skruva på saker. Det är ju en sak som vi har med oss i vårt införande. Vi har ju skruvat otroligt mycket på det. Så som vi hade det från början. Ja, men vi är inte rädda att backa och göra om och ändra på saker. Det vill vi nog skicka med. Ja. Tack för det.
Och jag tänker att vi brukar få mycket positiv kritik av att vi också stöttar verksamheterna i införandet. Att vi är där innan och håller en information för personalen på APT. Just det. Om att det här kommer att komma och vilka funktioner som finns. Och vi är också där på själva driftsättningsdagen och går igenom med personalen hur knapparna ska användas. Och, går igenom egentligen hela larmflödet en gång till så att de ska känna sig trygga. Det är ju jätteviktigt det du lyfter nu, det är närvaron. För någonstans, ju tryggare de känner sig, desto bättre kommer det gå framåt. Och den här känslan av tryggheten smittar ju av sig. Så att, det är ju fantastiskt att höra att ni är med också i de här olika stegen, de viktiga stegen. Och där är ju också era tekniker med som vi också vill så, som ger oss trygghet i det också ju.